Finns ju en person som heter Tage Danielsson här från Sverige. Som har skrivit en liten dikt. Han skrev ju en del minnesvärda saker, som det här med sannolikhet. Men vi har också en om örter, tror jag. Nu ska vi se. Ja. Denna dikt hittades i en av Tage Danielssons böcker. Lika träffande nu som då. Skriven 23 maj 1973 av Tage Danielsson. Du ädla ros och förgyllande skrin. Du hör väl på våra förbryllande skrin. Som tolkar vår skräck för all örtmedicin. Vårbacken är full av förrädiska gifter. Örtläkarnas böcker av hädiska skrifter. När våren, den giftigt bedrövliga, blommar, utfärdar vi därför behövliga domar. En enhällig styrelsens ärliga önskan att göra oss kvitt den förfärliga grönskan är mycket för stark för att hotas av texter om folk som bevisligen botas av växter. Men motvilja ser de bestörta vårdarna på folk som blir friska i örtagårdarna. För om man blir frisk när man käkar våren, så tar man ju jobbet från läkarkåren. Lås in din köksträdgårds krukhusfröna och gå och ställ in dig i sjukhusköerna. Du ädla ros, se hur majs solen skiner på våra centralstyrda sjukhusrutiner. Det är för naturligt med örtmediciner. Ja, det är ju lika aktuellt än idag då. Och det kommer nog vara aktuellt en lång tid framåt. Om vi fortsätter att vilja ha det så här. Att vi har myndigheter som bestämmer hur folk får vårda sig. Kurera sig. Vilka växter du får äta eller plocka eller utvinna oljor utav, etc. Vi ska se här. Till minister.